Ja, så där kan man också göra Alesami med en inkastvariant. Det är inte så lyckat. Det ser man inte ofta på seniornivå. Hos Alesami som kastar i ryggen på Sören Riks just framför och fick tillbaks bollen på det sättet. Det var ganska snillrikt, men sen rycker han AIKs Afane i armen och det är blåst AIK-boll. Det här är ett ganska intelligent inkast. Man får tillbaks bollen på det viset. Det är alldeles korrekt.